Thank you.
Come on.
Joakim Nilsson eller målet för Pommelien på 9. Samtidigt kommer matchens första utvisning att drabba Norrkärns nummer 11, Jonas Berglund. Oh!
Thank you.
Alla måste ha det. Det är här män som är på lag. Det är bara han som har skjut. Så måste vi... Oh.
Det går efter på sin ledning till 24-15.
Ni måste dricka.
Thank you.